Ja, men god morgon, eller vilken tid nu är du ser detta. En liten videohälsning från Coronabösta. Uppgifterna i Classroom ska ju betas av. Och när du upplever att du är klar med dem, då ska du trycka på lämna in-knappen och gärna lägga en kommentar till hur du tycker arbetet har gått. Då kan jag hålla koll på när nya uppgifter behöver läggas ut. Snart har halva veckan gått. Måndag borde mycket ha betats av. Tisdag, idag en bra arbetsdag. Så se till att ni jobbar på bra. Någonting annat där? Nej, det blir ett fredagstest på fredag. Omvandlingar. Ni får komma överens med vikarien när ni ska göra det. Jag lägger ut länken på fredag morgon. Så skicka till mejlen. Emil, jag skickar mejl till dig om lite ekvationer. Kan du kolla på. Om ni inte har hittat igen tordyven flyger i skymning böckerna så ligger de i mellanrummet längst ner i bokhyllan. Men jag betonar. Gör uppgifterna. Lämna in när du är klar. Kommentera gärna så annars får jag för dålig koll på hur vi ligger till. Så till exempel idag ska det slutföras matteboken del 1, tänker jag. Så då lär det väl börja droppa in lite inlämningar och kommentarer under dagen. Se filmerna som jag lägger ut. Om jag har lagt ut en film, en instruktionsfilm, då vill jag att du ska se den. Även om du tycker den är för dålig eller vad som kan tänkas vara så. Det ska finnas minst 22 visningar på filmerna. Och det ligger ju en på måndag till onsdag matten så ligger ju en film som handlar om omvandlingar och lite repetition på trappan och sådär. Så den vill jag att du ska se. Och även det här så vill jag att du ska se, så det hoppas jag att du gör nu då. Hur som helst så hoppas jag att ni gör det bra. Vi har det hyfsat här hemma. Det är jag och sonen som är just nu drabbad av positiv covid. Men ja, det är som okej. Inte speciellt sjuk, men drygt. Och inte kunna vara ute och inte vara på jobbet och greja på. Men med det sagt så tänker jag att vi rullar på veckan. Vi har inte råd att tappa tempo. Vi behöver verkligen göra de här grejerna och beta av, för snart är det sommarlov. Och att kompensera för en dålig vecka nu kan vara nästan omöjligt. Så ska vi hinna med lite friare saker nu under resten av terminen så småningom, kunna vara ute lite grann och greja på. Så då behöver vi göra ett bra jobb. Så gör ett bra jobb. Ni som inte har lämnat in novellen till exempel, lämna in novellen. ASAP. Vi har kommit med ett projekt förresten. Det handlar om pollinatörer. Så under maj här så kommer vi få ut grejer, så ska vi starta som en liten odling. Och locka till oss djur som pollinerar. Naturskolan kommer komma ut och hjälpa oss också och lära oss en hel del om det där. Så det blir svinkul. Får se hur vi löser bevattning under sommaren. Kan bli lite tufft, men vi får klura på någonting. Men vi ska så kanske lite solrosor inomhus och sätta ut sen också, för de blir läcker på hösten. Så att vi ska försöka få igång det där så fort jag bara kommer tillbaka här. Frågor? Skicka en kommentar i Classroom. Jag tittar till där någon gång då och då. Ni som har utvecklingssamtal idag på skoltid är väl Nathalie och Ines. Så jag hoppas att ni får
koll på läget. Sen är det Signe och Vilma T efter det. Så att, men de är lite senare. Så det löser sig. Mm. Jag lägger in det här uppe i Classroom. Så jag hoppas att ni hittar igen det. Jag ska påminna Mats om att verkligen gå in och skriva på tavlan. Okej. Ja. Då kör vi.